Bröderna Samuelsson, de har blivit ett begrepp i svensk kristen musik och var på sin tid ganska banbrytande. Och det verkar som musiken satt i generna från en musikalisk familj. De var uppvuxna i Värmland i Gunnarskog kommun och bodde ganska nära Betaniakapellet som tillhörde pingströrelsen. Samuelssons var en svensk kristen gospel- och countrygrupp som var verksam från 1970 till 1980-talet. Och den bestod av bröderna Rolf, Kjell, Olle och Gard Samuelsson. Men det började 1961 med duon Kjell och Rolf, vars första LP i USA 1966 fick inte mindre än 3 stjärnor i Billboard. Duon blev de första svenskar att spela in ett album i countryns huvudstad Nashville när deras andra LP, Sweden's Gospel Singers Tour the USA, spelade in i RCA Victor Studio i Nashville i december 1966. Övriga bröder anslöt till gruppen 1971. Förutom Runo som var med ibland. Bjöds att spela på International Gospel Song Festival i Nashville. Och i juli 1971 blev de kallade The Sweden Boys och blev därefter snabbt populära runt om i Europa, Kanada och USA. Gruppen turnerade i Skandinavien med många kända artister som bland annat The Blackwood Brothers, Pat Boone, Oak Ridge Boys, The Couriers, The Imperials, Edwin Hawkins, The Rambos och Andre Crouch för att nämna en del. Och på skivorna från Nashville så medverkade flera musiker som bland annat spelade till Elvis Presley, Dolly Parton och Johnny Cash. Efter att Rolf Samuelsson gått bort och hem i cancer 1981 och Olle hade ett uppehåll av hälsoskäl så påverkade det gruppen i hög grad. 1985 spelade de kvarvarande in sitt sista album tillsammans. Och efter detta så har Kjell och Gard Samuelsson med sin Carina gett ut egna skivor. Som solartister så medverkar de faktiskt i samtliga omgångar av SVT:s Minns du sången som sändes i 26 program med 1 miljon publik. Och Samuelsson, de har gett ut över 30 skivor på svenska och engelska och som har sålts i totalt 1,5 miljon exemplar. Skivorna är utgivna på egna skivbolaget Pilot Music samt på Heartwarming Records och Impact Records i USA. Samuelsson bidrog till den kristna musikscenen i hög grad och lämnade ett bestående intryck på sina lyssnare. Och idag kanske det finns tusentals inslag på YouTube där de sjunger berättande kristna texter likt det som country and western musiken är känd för. Utsänd sin son, hans namn är Jesus, han kom till oss med en kärlek ren. Han gav sitt liv för att ge oss frälsning. Hans tomma grav bevisar att han lever idag. Min Jesus lever. Min
är framme, jag skall få se min frälsare. Tänk vilken dag att få honom möta och säga: Jesus, tack för allt du gjort för mig. Vill Jesus leva, därför vill jag leva. Min Jesus lever, därför är jag trygg. Jag säkert vet att han mig lever. Mitt liv är värt att leva för, han älskar mig. Min Jesus lever, därför vill jag leva. Min Jesus lever, därför är jag trygg. Jag säkert vet att han mig lever. Mitt liv är värt att leva för, han älskar De har fortfarande en brinnande strävan att förmedla evangelium genom både predikan och framförallt sång. Många är det också som har erfarenheter från de kända tältmötena på Öland, campingen där och gospelkvällarna. 2 konserter, föreställningar per kväll, 2000 fick plats per föreställning. Och tusentals människor kom varje kväll för att lyssna. Det här programmet, det är en hyllning till bröderna Samuelsson. Och jag har den stora äran att få presentera The Sound of Samuelssons! Vi måste bara kolla lite grann. Är ni på hugget? Ja! Bra, då blir det en kanonkväll. Nu ska vi köra. Lugn. Vi väntar på Jocke. Han har inte hittat trummorna här. Han är ju pensionisten i bandet, så vi försöker att ledsaga så gott vi kan. Men nu är det de jag gör. Jocke, ja, du spelar inte bas idag, du spelar trummor. Ja, vi har lite våra utmaningar ibland, men ni förstår att det går bra. Vi tar det lite lugnt bara. Jesus gjorde mig fri och därför full
för livet som du gav. Jesus, tack för livet. Jesus, tack för livet som du gav. Bra jobbat folket, fortsätt i den takten, vi kan sångerna. Några av dem tror jag kan extra mycket om jag inte missminner. Det finns någon som har sjungit dem för oss och gjort det säkert mycket bättre. Men vi gör ändå ett försök. Ja, det är jätteroligt för oss att vara här och se så mycket folk. Man blir nästan lite nervös. Nej, ni ser väldigt trevliga och trygga ut allihopa. Och ja, för oss så känns det som en historisk kväll. Vi är här och sjunger Samuelssons för Samuelssons också. Ja, det är ju fantastiskt att se bröderna här och alla ni andra. Och hoppas vi får en jättefin kväll tillsammans. Kanske, jag vet att det är många som har kört långt också för att komma hit. Och i och med att jag är norsk så måste jag ju först fråga, är det någon som har kört helt ifrån Norge hit idag? Ja, det är flera stycken. Oj, oj, oj. Fantastiskt. Det gläder mitt hjärta. Ja, det gläder vårdens hjärta. Ja. Och ja, vi ska fortsätta och vi ska väl låta Dan få sjunga en sång nu. Det gör vi. En riktig Samuelsson-klassiker från 80-talet. En liten bit av himlen. En liten bit av himlen
Bra sjunget folkens. Vi går hur hårt ut och så ökar vi bara. Det är bra. Det är ju så i Värmland så har vi haft lite regnigt och eländigt i en månad. Så kommer man till Öland och så möter man det här. Så långkalsongerna åkte av i Växjö. Så de går utan idag. Som ni märker så är det varmt. Vi ska ta en låt som Chris Kristoffersson har gjort en gång. Och som Samuelsson gjorde. Och den heter Why Me Lord. Jag vet inte om ni har hört historien bakom varför låten kom till. Hur många vet vem Chris Kristoffersson är? En av de största countryartisterna i USA. Tyvärr bortgången nu. Men han var faktiskt, hans farfar var ifrån Dalarna om jag inte minns fel. Så han är svenskättling, det hör vi ju nästan på namnet. Han var på en liten stad tillsammans med, heter de Tammy Wynette tror. De var där och skulle göra en skolspelning tillsammans med en skolorkester. Så fick de en dag ledig, söndag, passande dag. Och så sa hans kompis där, du, vi kan väl ta en liten promenad ner till en kyrka så kan vi gå på en söndags gospelkonsert, det är bra drag där nere. Han var väl inte så happy för det, men okej då, han sa, jag följer väl med. Ni kanske har sett hans berättelse om låten. Han gör det mycket bättre än mig. Och de gick dit. Sen kan man ju säga mycket om det här med kyrkor och kristna saker. En del kanske är jättekristna av andra kanske
inte är så ofta i kyrkor, men jag tar mig friheten och berättar ändå. Han satt långt bak. Och det blev en predikan och det blev inbjudan på slutet om det var någon som ville ha någon förbön. Och det är inte så onaturligt. Tror vi på en Gud som vill hjälpa och stötta oss och vi kan hjälpa varandra, så klart att det är en naturlig företeelse. Och han satt där bak och det var handuppräckning om fall och det var många som ville ha det, men han satt där och tänkte no way, kommer inte på tal. Och om ni har sett Chris Kristoffersson så känner ni lite hur personligheten är. Han är nog ingen som sitter och räcker upp handen i en frikyrka och säger att kom och be för mig. Det var inte läge, men så helt plötsligt fick han se att hans arm var uppe. Och som han sa, jag visste inte varför han var där, men där var han. Så han fick förbön framifrån. Sen var det inbjudan till de som ville komma fram och få förbön vid främsta bänken. Not a chance. Det var inte att tänka. Innan vi stod där så var han på gång i mittgången och gick ner. Så kommer han fram till en härligt broder till pastor där, så det var fullt tryck när han kom fram. Och så frågade han, vad vill du jag ska be för dig då? Har inte en aning, för jag vet inte varför jag är här, så. Och det brydde inte han sig om. Han drog på bad. Och så brast han ut i gråt och han sa, jag är ingen som gråter offentligt. Det kommer inte på tal. Men tårarna rann. Och så satt han och funderade på när han kom hem sen. Och så sa han det när han till pastorn, jag vet inte vad som hände, sa han, men jag kände en sån förlåtelse som jag inte visste jag behövde. Det är fascinerande. Och så går han hem och sätter sig på hotellrum och så börjar han skriva den här låten. Och lyssnar man på låten så förstår den ju att den här killen har upplevt någonting samma kväll som inte han hade en aning om före. Och så sätter han och skriver den här texten. Why me Lord? What have I ever done to deserve even one of the pleasures I know? Det är ingen dålig text. Jag ska pröva att sjunga den för er. Och vi tackar Chris Kristoffersson för den och Samuelsson att ni gjorde den.
acaso, Señor, Tack så mycket. Vi ska sätta upp tempo lite och sjunga om kärlek. Hörs det bra ut? Va? Ja. Jag måste säga, jag kom till Löttorp i 1982 med min familj. Och vi var här varje år, till långt ut på 90-talet. Och jag var ju en riktig Samuelsson-fan. Och jag kommer ihåg speciellt en julafton. Jag fick många fina gåvor och mamma och pappa, de hade köpt skidor till mig och massa grejer. Men det var bara en gåva som betydde någonting, och det var en kassett med Samuelssons. Och det var en låt där som blev min favoritlåt, och det är det egentligen fortfarande, så jag sa till de andra, ni kan bara glömma, jag ska ha den här. Och det är en sång som jag har skrivit som heter Våga tro på kärlek. Våga tro på framtiden.
första gången när jag var till Gud, när i natten jag böjde mina knän. Men vänner och nöjen i denna värld har fört mig allt längre från Gud. Nu jag längtar tillbaka till en tid i mitt liv då jag levde i gemenskap med dig. Och jag kan inte klara mig längre. För mig åter till Golgata. För mig åter till platsen där vi möttes. Ta bort mörkret och låt mig bli fri. Gud, jag kan inte klara mig längre. För mig åter till Golgata. När glädjen och festen i livet tar slut och vännernas skratt hör sig med. Jag sitter för mig själv och natten faller på. Gud, jag gråter och ber dig om hjälp. Och jag minns den där kvällen för länge sedan då min ande den föll över mig. Gud, jag kan
hörna så är det sant. Jag har helt rätt. Ja, vi kör en låt. Jag får lite tempo du också. Vi får lite tempo nu. Får vi lugna ner oss lite? Pacemaker-batteriet börjar ta slut. Men det finns i bilen. Om någon hämtar det, om det ramlar. Ja, det är inte så illa än. Ja, hur ska vi hämta hem det här nu då? While I'm here. Den känner du igen, Kjell? Den har du sjungit. Det var så att vi skulle ta första konserten. Stig hade lagt den i en tonart, jag måste berätta det lite grann. I en tonart som passar Kjell Samuelsson. Och har ni prövat att sjunga där Kjell ligger i nivå, då vet ni att då kommer man rätt så lågt. Man kommer ju inte dit. Jag gjorde ett försök på första konserten. Jag kom väl så småningom dit, det gjorde jag. Men då sa Stig, oj då, det blev visst lite fel där. Jag glömde att ändra den. Så Kjell, jag är inte i närheten utav det du har varit. Och är kanske, det vet jag inte, jag har hört det på ett tag. Men While I'm here. Vi prövar den, får vi se. Rejoice
help me understand. Help me love, not hate my fellow man. Oh, 'cause it's so old, the world in my heart to see. Make my life an instrument of thee. Oh, I'm here, just time that sighs away. One more minute, one more hour, one more day, one more thought, just a world of final day. Then my life down here will be complete. Please make my life an instrument of Tack så mycket. Ja, vi måste få vila lite grann här rösterna. Hörni, visst är det fantastiskt? Vilken underbar kväll. Så härligt. Jag kan inte hålla mig här utan jag vill bara säga välkomna tillbaka nästa sommar igen. Nu har du sagt det. Ja. Hörni, uppskattar ni arbetet som bröderna Samuelssons en gång startade här på den här campingen? Vi är så många som är så tacksamma för det arbetet som startades här.